Kammaren övergår nu till att debattera statsrådet Jennie Nilsson, Socialdemokraternas svar på interpellation 418 av Hans Wallmark, Moderaterna, angående regeringens beslut ur ett regionalt rättviseperspektiv. Och då går ordet först till statsrådet Jennie Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Hans Wallmark har frågat statsminister Stefan Löfven om han inom ramen för statsrådsberedningens arbete avser att ta fram någon form av regional matris för att samlat bedöma de ärenden regeringen fattar beslut om eller agera så att berörda statsråd tar initiativ så att ingen del av Sverige känner sig missgynnat eller åsidosatt. Frågan har överlämnats till mig. Regeringen anser att det ska vara möjligt att leva och bo och verka i alla delar av landet. Det är viktigt med goda och attraktiva livsmiljöer där kvinnor och män vill leva och utvecklas på lika villkor oavsett var man bor. Regeringen har därför en löpande dialog med kommuner, regioner, statliga myndigheter och aktörer inom näringslivet om utvecklingsfrågor, regionala behov, utmaningar och följer utvecklingen i hela landet. Till det har länsstyrelsen uppgift att följa tillståndet i länen och underrätta regeringen om det som är särskilt viktigt för regeringen att ha vetskap om. På senare tid har mycket av dialogen och regeringens insatser fokuserat på konsekvenserna av den pågående pandemin. Regeringen har vidtagit en rad åtgärder som syftar till att mildra konsekvenserna av pandemin, bland annat för jobb och företagande i hela landet. Arbetet med att hjälpa företag och offentliga aktörer genom krisen pågår kontinuerligt. Det har fattats beslut om bland annat ett system för korttidspermittering, omställningsstöd, breda satsningar på fler utbildningsplatser, statliga stöd för företagens sjuklönekostnader, minskade arbetsgivarkostnader och hyresrabatter för att minska företagens kostnader för att undvika varsel och överbrygga den akuta krisen. Regeringen har dessutom skjutit till 3 miljarder kronor till de regionala kollektivtrafikmyndigheterna. Regeringen har hittills lämnat utökade generella statsbidrag till kommuner och regioner på totalt 26 miljarder kronor under 2020, varav 12,5 miljarder kronor är permanenta tillskott. Stödet har fördelats utifrån befolkningsmängd och har gjorts för att stärka förmågan att upprätthålla samhällsviktiga funktioner som vård, skola och omsorg. Utöver det har riksdagen via utskottsinitiativ skjutit till ytterligare 2,5 miljarder kronor 2020. Dessutom förändrades kostnadsutjämningen från och med 2020, vilket gynnar kommuner och regioner i mer befolkningsglesa delar. Regeringen och samarbetspartierna har även aviserat att i budgetpropositionen för 2021 föreslås ett tillskott till regioner och kommuner på ytterligare 10 nya miljarder kronor för 2021. Och att även 5 miljarder kronor årligen beräknas för 2022 i generella statsbidrag. Generella statsbidrag till sektorn innebär att det är upp till varje enskild kommun och region att besluta vilka ändamål som medlen ska gå till. Kommunerna kan bland annat använda dessa medel till sina flygplatser. Enligt förordningen 1997:263 om länsplaner för regional transportinfrastruktur kan även länsplanerna omfatta bidrag för icke-statliga flygplatser som bedöms vara strategiskt viktiga. Det är berörda aktörer i respektive län som gör en sådan bedömning. Det är fortsatt viktigt med en kontinuerlig dialog och samverkan för att gemensamt möta pandemins följder för hela landets företagare och deras anställda. Regeringen har därför tillsatt en samordnare vars roll är att förstärka och stötta informationsinhämtning, samordning och kommunikation i regeringens arbete med att hantera konsekvenserna av pandemins effekter för näringslivet och arbetsmarknadens parter i hela landet. Regeringen och några statliga myndigheter samarbetar även och för dialog med våra nordiska grannländer om gränsfrågor. Samarbetet och dialogen handlar om att hitta lösningar som möjliggör fortsatt arbetspendling, varutransporter, gränshandel och besöksnäringen samt ansvarsfullt resande till och från Sverige. Jag vill avsluta med att poängtera att regioner, kommuner och andra aktörer gör ett fantastiskt arbete för att möta utmaningar och bidra till att skapa en långsiktigt hållbar utveckling i Sverige. Regeringen bedriver samtidigt ett aktivt och långsiktigt arbete
för att skapa förutsättningar för hela landet att ta tillvara på möjligheter och hantera de utmaningar som uppstår. Tack. Tack så mycket. Då går ordet till interpellanten Hans Wallmark, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack statsrådet. Ja, nu börjar det bli med kammarens mått med den sena timman. Vi är inne på den 11:e och avslutande och sista interpellationen idag, och vi har haft en frågestund. Så att i någon mening så kan man ju säga att alltihopa bara varit förberedelser inför detta crescendo, detta fyrverkeri som nu avslutar alltihopa. Ja, fru talman, jag ställde ju frågan till statsministern, för jag tycker ändå att det här är en övergripande regeringsfråga, och han är ju den främste företrädaren för regeringen. Nu har han då valt att avstå från det, och statsrådet Jenny Nilsson får axla denna mantel att försvara regeringens politik på det här området. Fru talman, jag utvecklade min interpellation ett antal frågeställningar som tog sin utgångspunkt i Sydsverige. Den del av landet som jag representerar i Sveriges riksdag, utöver att jag representerar Moderata samlingspartiet. Och det är notabelt att statsrådet Jenny Nilsson i sitt svar överhuvudtaget inte har någon sydsvensk dimension på det hon skriver. Låt mig då bara påminna lite grann om vad jag framhävde i min interpellation. Nu under pandemin så har vi mötts i Sydsverige utav stängda gränser, och vi hade också den här typen av reserestriktioner med reserekommendationer att inte åka till Danmark. Det uppfattades nog ganska tondövt i Sydsverige över hur man hanterat detta från Stockholms sida. Jag tror att det finns en allmän känsla av att intresse och engagemang saknas i Stockholm. Vi hade för några månader sedan, under senvintern, tidig vår, en diskussion om att man från dansk sida var på väg att pumpa ut 290 000 kubikmeter avfallsvatten i Öresund. Och man hade inga kontakter mellan de danska och de svenska myndigheterna. Det tog en bra stund innan någon vaknade till liv i Stockholm. Och det fanns en känsla att intresse och engagemang saknades i Stockholm. Efter pandemin så har vi haft detta med flyget, och man försökte då ganska fort från regeringens sida hitta några lösningar. Man upphandlade ett stödsystem som gjorde att det fanns flyg från Stockholm till och från Stockholm till Visby och till Kiruna och till Sundsvall, men ingenting söder. Jag tror att det fanns en känsla av att intresse och engagemang saknades i Stockholm. Det har varit klagomål från näringslivet, inte minst i Skåne, över att viktiga investeringar har förhindrats därför att det finns en osäkerhet om elleveranser. Kända verkställande direktörer för företag som Pågens och Lindab har offentligt varit ute i den diskussionen, och det där har avfärdats från regeringens företrädare. Det finns en bestämd känsla, fru talman, av att intresse och engagemang saknas i Stockholm. Migrationsvågen 2015 på hösten, de sista tre månaderna, gjorde ju att det var framförallt Skåne och Sydsverige som fick ta emot den första smällen, som sen också resulterade i att vi införde olika former av passregleringar, så att våra pendeltåg i Skåne, Öresundstågen mellan Skåne och Själland, kom att få då gränskontroller ombord. Det fanns en bestämd känsla av att intresset och engagemanget för vad som hände i Skåne saknades. Allt detta framhäver jag i min interpellation, som sen landar i frågan om det finns liksom något intresse för att fundera igenom när man fattar beslut och tar sig an olika saker från olika landsändar. Att man funderar om man kan sätta sig in i de människornas villkor, hur de har det. Och där måste jag säga, fru talman, att det svar som statsrådet Jenny Nilsson avger, det är att hon ger massa på ett abstrakt plan, det är miljarder hit och det är strukturer dit. Men det finns ju absolut ingenting som säger att vi har fel i Sydsverige som uppfattar att engagemanget och intresset saknas i Stockholm. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman. Och tack så jättemycket, Hans Wallmark, för frågan. Och det är klart att det har varit tydligt en sån här dag när man har följt tvn att det finns ett uppdämt behov av att få lov att debattera i kammaren igen. Så att det har varit många debatter och det har varit en lång dag för många. Jag har noterat att Hans Wallmark har varit flitig i talarstolen under dagen. Det är bra, jag uppskattar riksdagsledamöter som både vill debattera och som lyfter frågor och som är engagerade.
Och när det gäller Hans Wallmarks specifika frågeställningar här utifrån Skåne och Sydsverige som ett perspektiv, så började man säga att han är en representant för Sydsverige likväl som han är en representant för Moderaterna. Och det är ju givetvis med utgångspunkten ifrån att det är därifrån du bor och det är det som är din valkrets. Jag kan konstatera då att jag är ju en representant för Halland som är ett angränsande län till Skåne. Så att också jag känner väl till hur det är att bo i en annan del av Sverige, att veckopendla till Stockholm. Och känner ju också delvis igen den här debatten som finns med landet kontra Stockholm. Jag har fått ansvar att svara på den här interpellationen som innehåller en rad olika frågeställningar. Lite för många egentligen för en interpellation. Utifrån att frågan ändå riktar ner sig i vilket ansvar vi har när det gäller regional utveckling och vilket ansvar vi tar och på vilket sätt vi ser på det. Och det är en frågeställning som ligger på mig som ansvarig statsråd, och det är också därför jag ska svara på den. Jag delar inte mycket av de slutsatserna dock som Hans Wallmark hamnar i när han pekar på att det är ointresse i en rad frågor. Tittar vi till exempel på avfallsvattendiskussionen så kan jag bara konstatera att ansvarig minister Isabella Lövin väldigt tidigt tog kontakt så fort vi fick kännedom om den här frågan via media på samma sätt som alla andra, eftersom att danska myndigheter underlåter sig att sköta informationen på det sätt de borde gjort. Man tog direkt kontakt, man fick stopp på situationen både där och då och också på ett mer långsiktigt perspektiv. Jag delar inte heller bilden av att det finns ett ointresse när det gäller exempelvis elkapacitetsfrågan. Jag vet att det finns många diskussioner, konstruktiva diskussioner om hur man hanterar den kapacitetsbrist som ju kan uppstå på vissa delar i landet vid vissa tillfällen, trots att vi faktiskt har en överskott på el på totalen. Här handlar det om att det krävs massiva investeringar i överföringskapacitet, bygga bort flaskhalsar, nyinvesteringar i förnybart och så vidare. Den diskussionen pågår med Skåne bland annat. Jag kan också konstatera att i det läge som vi befinner oss i just nu, och här dock vill jag dela den oro som Hans Wallmark är uttryck för. Pandemin har visat en tydlig sak som tas upp i den här interpellationen som bekymrar mig mycket och som jag tror att också bekymrar Hans Wallmark. Och det är att det nordiska samarbetet nog inte riktigt höll för trycket på det sätt som vi kanske hade trott och också förväntat oss. Jag har stor respekt för att länder väljer att hantera situationen olika utifrån sina strategier, utifrån situationen i respektive land. Men det är klart att vi är ett land som delar gräns med flera nordiska länder. I Skåne pratar vi om Danmark, men vi har också situationen Värmland, Norge, Haparanda, Finland exempelvis. Där de åtgärder som man har vidtagit har visat väldigt liten hänsyn för att man faktiskt lever, verkar, bor, arbetar över gränserna i den här situationen. Här har vi lagt ett enormt arbete från regeringens sida att på flera olika nivåer, från flera olika ministrar, ha både direkta och indirekta kontakter. Och jag tror att vi har haft ungefär 20 stycken nordiska ministerrådsmöten under hösten för att försöka hitta konstruktiva lösningar. Och det är ett arbete som behöver fortsätta. Men vi behöver framförallt lära oss av det här och hur vi hanterar det framgent. Tack för det. Hans Wallmark, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, Jenny Nilsson har ju alldeles rätt i att jag har också upplyst om den nordiska dimensionen i pandemins spår. Jag hade en interpellationsdebatt i förra veckan med statsrådskollegan Anna Hallberg som är den nordiska samarbetsministern. Och tidigare idag så hade jag också en interpellationsdebatt med utrikesministern Anna Lind kring de här frågorna. Så de är absolut i allra högsta grad, det är alldeles korrekt. Och jag tror att den skada som har tillförts den nordiska känslan, den ska inte underskattas. Jag tror inte att den är irreparabel. Jag tror att det går att reparera, men jag tror att man måste verkligen bry sig om och måna om det. Och där skulle jag kanske också önska mer från regeringens sida. Så att den nordiska dimensionen kan man absolut inte och ska absolut inte bortse ifrån. Fru talman, när jag såg då att statsministern inte behagade bevärdiga ledamoten Wallmark med att besvara den här frågan, så blev jag ju på sätt och vis glad över att det var Jenny Nilsson som fick uppdraget, just därför att hon representerar Sydsverige och Socialdemokraterna.
framförallt det första som jag tycker är det bästa, Hylte och Halland. Och då tänkte jag att då kom ett svar som är inkännande. För även en del av de saker som jag lyfter fram vet jag att mina halländska kollegor också framför, och jag träffar ju också medborgare från Halland. Men det var ju ett kliniskt rent svar från just den här sydsvenska dimensionen. Jag hade för övrigt en debattartikel i Kvällsposten idag, den sydsvenska tabloidtidningen. Och då har jag blivit kontaktad av några personer som just har påmint att utöver de här exemplen som jag räknat upp, allt från flyget och flyktingströmmarna och elen, så var det ju dels någon som påminner, ja det var Anders Davidsson från Ängelholm, som sa då att ja, och så tänk på de här olika elprisområdena som vi har, där vi i Sydsverige betalar mycket mer för vår el än någon annan. Och det kan man ju då addera till. Jag delar nämligen inte Jenny Nilssons syn på att det pågår någon form av dialog. Jag tror att när det gäller elförsörjning så är inte minst näringslivet uppriktigt upprörda. Därför att det förhindrar i vissa fall rena investeringar i Sydsverige där man inte kan göra dem. Därför att du kan inte försäkra dig om en tillräcklig elförsörjning. Det är gott och väl att man funderar på att bygga ut, men det här är här och nu och idag. Sen var det också någon annan som påpekade, det är lite längre tillbaka i tiden, men det är faktiskt ändå den socialdemokratiska regeringen som är ansvarig för det, och det var ju stängningen av Barsebäck. Allt det här hänger ju delvis ihop. Så att problemet är att när man lägger detta på varandra, då framträder ju en bild utav en regering som absolut, Isabella Lövin reagerade efter ett tag när det gällde vattnet, vackert så. Men en bild när man lägger det ena efter det andra. Och då är min fråga ändå till landsbygdsministern som en del av kollektivet, den svenska regeringen. När ni sitter där och man lägger de olika förslagen på varandra, funderar ni någonsin igenom hur det kan uppfattas i olika delar av landet? För jag måste ändå säga, även om jag inte kommer från Halland utan jag kommer från Skåne, så tror jag att det finns en ganska utbredd känsla nu efter ett antal år. Den insikten saknas. Att det faktiskt finns en känsla utav att intresset och engagemanget för Sydsverige saknas i Stockholm. Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Varsågod. Tack så mycket, fru talman, och tack så mycket, Hans Wallmark. Jag tror att jag behöver göra Hans Wallmark lite besviken om jag börjar med att svara på frågan på slutet. Jag delar den bilden som Hans Wallmark är uttryck för, att det finns en känsla i Skåne, i Halland, i många delar av Sverige kring att det är vi mot dem, landet, resten av landet mot Stockholm. Det är dock ingen ny känsla som har infunnit sig förra året eller ens de sista åren, utan det var en känsla som var påtagligt stark under den tiden som vi exempelvis hade 8 år med en alliansregering. Jag har varit politiskt aktiv länge, och det har Hans Wallmark också, så ska vi båda två vara väldigt ärlig i det här sammanhanget, så är det ju någonting som en känsla som har infunnit sig väldigt länge. Min största utmaning och ambition, det är ju att överbrygga den här känslan, och jag tror att det är jätteviktigt att vi jobbar med både att skapa strukturer för att ha dialog, att lyssna in, att känna in, och det gör vi exempelvis med politikerforum, med tjänstemannaforum, via länsstyrelser och landshövdingar och så vidare. Men vi behöver också ändra på vissa grundläggande strukturer i hur vi faktiskt ser på politik. Vi har väldigt länge, och inte minst under alliansregeringens tid vid makten, haft en inställning i att alla beslut ska vara likadana och utformas liksom utifrån någonting som jag ibland kallar för en åtminstone inte Stockholmsnorm kanske, men i alla fall utifrån en stadsnorm. Och man tar väldigt liten hänsyn till att vi har ett avlångt land med väldigt olika förutsättningar. Och den känslan och den insikten blir ändå större om man går till de små kommunerna också i Skåne, de som är lite mer periferia. Och det här är någonting som kräver både, tror jag, en gemensam bild av. Alltså det här behöver göras brett, den här typen av förändringar. För det behöver vara långsiktigt och det behöver vara hållbart. Men en
både förstärkning av resurser när vi pratar om välfärden, förändring av strukturer som innebär att man också mer flexibel kan använda de pengar som finns, och en utveckling av det regionala och kommunala, både inflytandet och påverkansmöjligheterna över det som rör det som är nära. Jag tror att det här är väldigt viktigt. Jag tror också att vi väldigt ofta tror att vi gör det redan i de beslut vi fattar, för det finns ingen illvilja där. Men när man tittar på det faktiska utfallet, exempelvis utav riktade statsbidrag, tittar på skolans område, så blir det väldigt tydligt att det finns en väldigt god tanke med att man vill väldigt tydligt peka ut vilken typ av åtgärd eller problem eller utmaning man vill lösa med en speciell påse pengar. Problemet med det blir många gånger för en del kommuner att man kanske inte har medfinansieringen. Är man en liten periferi kommun har man inte tjänstemännen som klarar av att sitta och hitta alla de här statsbidragen som man kanske kan söka. Vilket i sig då skapar en känsla av att man förstår inte vår situation. Den typen av frågor behöver vi ta ett rejält omtag om och hitta bättre lösningar på. Där vi klarar av att både ta någon form av politisk ansvarighet. Nej, men nu vill vi satsa på skolan. Men vi kanske inte ska göra det genom jättemånga olika väldigt smalt spetsigt riktade statsbidrag. Utan vi kanske behöver hitta andra sätt som innebär att man kan ta regional kommunal hänsyn på ett bättre sätt. Jag tror att det där är viktigt. Hans Wallmark lyfter också upp en fråga kopplat till exempelvis gränskontrollerna med Danmark, som förvånar mig lite grann. Och här skulle jag vilja ställa en fråga tillbaka. Ska jag tolka det som Hans Wallmark säger kopplat till att han är upprörd över att de här gränskontrollerna finns, att man är arg över dem i Stockholm, som att det är Moderaternas mening att gränskontrollerna ska tas bort? För det är i sådana fall en stor nyhet. Tack så mycket, Hans Wallmark, Moderaterna, varsågod. Tack, fru talman. Ja, det är ju precis som statsrådet Jenny Nilsson konstaterar, att det har ju förekommit debatter tidigare, även under alliansåren, om en regional snedfördelning. Jag har själv deltagit i dem. Vid den tidpunkten under alliansåren så var jag ganska självkritisk mot den regeringen som mitt parti var en del utav. Därför är jag lite förundrad över att man som socialdemokrat inte har den minsta lilla självkritik. Därför att jag skulle dessutom vilja säga som företrädare för Sydsverige, jag tycker att det har blivit värre. Jag tycker inte det var bra tidigare, men jag tycker att det har blivit värre. Och jag tycker också att min interpellation, jag räknar upp hela den här raden, så är det tecken på att det verkligen också har blivit mer och värre och tyngre. När det gäller gränskontrollerna så är svaret mycket enkelt. Jag har alltid varit för att vi borde haft en yttre gränskontroll nordisk i gränsen mellan Tyskland och Danmark. Jag tycker att det är olämpligt med gränskontroller i en arbetsmarknadsregion. Lika lite som man ska behöva titta på ett pass mellan Uppsala och Stockholm ska man i grunden behöva titta på ett pass mellan Malmö och Köpenhamn. Sen tycker jag också att jag tycker att den här snedbalansen inte ges något riktigt rimligt svar. Och jag vill också understryka, fru talman, att när jag säger Stockholm så menar jag inte stockholmarna som sådana, de 1,5 miljoner människor som bor här. De lider nog tillräckligt också utav att ha en socialdemokratisk regering. Utan jag menar ju Stockholm i den bemärkelsen utav att det är järntrianglarna mellan departementen och myndigheterna och en regering. Och där tycker jag man kan se ett ointresse. Jag ska ta bara en fråga som statsrådet själv har i sitt skriftliga svar, och det är ju flygplatserna där man har de här generella bidragen. Samtidigt som man har generella bidrag så upphandlade man ett antal flyglinjer. Alla var norrut, utöver Visby. Man har också bestämt sig för att ge stöd till ett antal flygplatser, 22 närmare bestämt, utav landets 32. Jag kommer från en ort, Ängelholm, som får 0 kronor utav er regering. Tack. Tack så mycket, statsrådet Jenny Nilsson. Slutanförande, varsågod. Tack så mycket, fru talman. Ängelholm fick 0 miljoner eller kronor ifrån er regering också, om man ska vara helt konkret. Jag kommer från Halmstad. Vi får inte heller några pengar i den potten. Och det är utifrån att det görs andra överväganden i det. Och det är väl en lämplig kanske interpellation med en annan minister än mig. Dock tror jag det är viktigt att konstatera att det där får inte vara hugget i sten. Man måste vara beredd att hela tiden titta över vilka kriterier som man använder som underlag för detta, vad som är relevant, och säkerställa att det är ändamålsenligt och få den effekt man vill. I det här läget så var det de här flygplatserna som man valde att upphandla.
Jag måste dock också konstatera att det jag frågade Hans Wallmark var ju inte vad Hans Wallmark tyckte om gränskontroller utan vad Moderaterna tyckte om gränskontrollerna. Och jag tolkar väl det som att man inte har en åsikt att de ska rivas upp utan det är en Skåneåsikt som jag tror att både socialdemokrater och moderater delar i Skåne eller i den regionen och många också i Halland. Syftet med den är ju dock att man ska ordning och reda i migrationspolitiken och på totalen så är det någonting man har varit överens om att det här är den ordning som ska vara. Jag vill också konstatera att Hans Wallmark avfärdade mitt svar som att ministern räknar upp abstrakta miljarder. Och det är klart att det kan man ju alltid säga. Men det är ju till syvende och sist så att det är ju miljarder, det är ju pengar som skapar förutsättningarna för att trygga välfärd, att skapa tillväxt, utveckling, att kunna investera i infrastruktur, i äldreomsorg, i sjukvård och så vidare och så vidare. Så jag skulle nog vilja påstå att de här abstrakta miljarderna är det som är det absolut allra viktigaste för alla regioner, så också, Skåne, det där kunde man säga var freudianska som vi pratade Stockholm och Skåne, så också Skåne eller Halland eller Norrland. Och här kan jag väl bara konstatera att jag är glad att tillhöra en regering som vill investera sig ur tuffa tider hellre än en regering som normalt sett prioriterar skattesänkningar eller jobbskattavdrag som lösning på alla problem. Tack för det. Och med det så var debatten med anledning av interpellation 418 av Hans Wallmark, Moderaterna, angående regeringens beslut ur ett regionalt rättviseperspektiv.